Du, inte visste jag att tesprit var bra till så mycket. Visste du det? Mm. Här står det fönster, speglar och kakel och badkar. Hör du vad jag säger? Ja, jag ska laga kran i badrummet. Det var inte det jag talade om nu. Vänd på tidningen får du se. Tesprit bra till fönsterputs. Ja, och till allt möjligt som är besvärligt att göra rent. Läs vidare. Mm. Blanda lika mycket tesprit och vatten. Ja, det var inte dumt. Av en flaska får man ju två. Ta en trasa, blöt den och sätt igång. Tesprit löser snabbt smutsen. Du, det är något som du skulle behöva. Du med. Jag? Just det. Det ska inte vara någon könsdiskriminering här inte. Fortsätt. Tvätta en ruta i taget och torka den genast. För sprit dunstar. Och eftersom sprit kan lösa trycksvärta så använd inte tidningspapper. Och man kan tvätta fönster mitt i vintern. För sprit fryser ju inte. Ja men så bra. Men var det inte mycket mer man kunde ha tesprit till? Till rengöring av ventiler, spisluckor, kylskåp och i badrummet, till badkar, kakel och... Tänk så bra att kunna ett enda rengöringsmedel till så mycket. Och du, tesprit är bra till bilen också. Till fönster och strålkastare. Till vindrutespolaren. Man tar ungefär hälften tesprit och hälften vatten. Man ser klart och kör säkrare. Tespriten löser snabbt smuts, vägsalt och beläggningar. Och så fryser det ju inte i spolarsystemet. Och priset då? Cirka 3 kronor för en 1-litersflaska. Det är väl ett lågt pris för bättre trafiksäkerhet. Du, du kan köpa hem en flaska tesprit. Det verkar bra för rengöring så jag ska pröva. Jag köper 2. En till bilen också. Hej. Ja, tesprit är bra till så mycket. Den finns också i 5-liters förpackningar. Det tjänar man på.